Ja, hur känns det så här 1 april? Ja, vi tillbringar den på Viktualienmarkt här i München. Jag måste säga att dagen till ära har vi skämt bort oss. Ja. Men vi har också hunnit avhandla en del ganska allvarliga ämnen som göra kultur kontra vara kultur. Nordeuropa kontra Sydeuropa och Centraleuropa. Det är aktuellt ämne här när vi sitter på gränsen mellan dessa två. Det är passande ämne när man sitter och njuter en öl också. Slöhet versus slathet. Eller lättja om man ska vara korrekt. Men jag vill vara EU-anpassad. Jag som nordeuropé vill äta som en centraleuropé och må som en sydeuropé. Jobba som en spanjor, det vill säga inte alls. För jag vill, du gör mest du vill. Nej, svenskarna skulle vara lyckligare om de hade något av det som vi kan se här idag. Ja, bretzel och öl. Ja. Wurst. Men en karl ska inte vara lycklig. En karl ska härda ut. Jag kommer ihåg nästa gång vi ska iväg. Då ska du vara kvar hemma och få ditt lilla torp. Ja, men jag är ju här för att härda ut, ja. Jag har inte kommit hit för att... På den här resan så har jag städat ut Luther. Han ligger i en papperskorg i Berlin. Ja, det gör han. Han lämnades på flygplatsen. Arlanda? Ja. Ja, Luther är för slapp för mig. Det var hårda tag i arbetslivet. Tycker du söker dig mot Schweiz? Ta kalvinism? Allting annat än under 60 timmar i veckan. Ja. Sjukskrivning. Jag tror att vi bryter här faktiskt. Ja, skål. Skål.